Hej och välkomna till en ny vlogg här på kanalen. Jag är trött. Ovanligt. Siri väckte bara i natt. Vid 4 så sprang hon runt. Och hon höll på i lådan. Och hon sysslade med parkour. Samtidigt som hon pratade väldigt mycket. Sen nu i morse så båda två sprang runt. Alltså de springer ju typ på väggarna och de typ flyger. Och så pratar Siri jättemycket. Tanken idag är att jag ska tvätta mitt hår. Så jag tänker att jag ska lägga i olja i min hårbotten. Jag använder ju babyolja ibland. Och lägger i min hårbotten innan jag duschar. För att jag är ganska torr där. Och sen jag börjat med det så känner jag ändå att... Alltså det har ändå blivit lite skillnad. Jag vet liksom inte alls om... babyolja liksom har någon positiv effekt på håret. Jag lägger ju mer i det för, alltså huden i hårbotten. Sebbe kommer hem med jag i alla fall. Han slutade vid 3 tror jag. Så då är väl han här vid 5. Det ska bli väldigt skönt för, eftersom min rygg. Så är det lite svårt att göra vissa grejer. Så det är lite jobbigt att alltså bo själv. Så det skulle vara skönt att han är hemma i några dagar i alla fall. Och kan hjälpa mig med saker. Då får det här kalaset sitta i några timmar innan jag tvättar av det. Jag tror att jag kanske får börja på mitt nya shampoo idag. Jag har inte jättemycket kvar på mitt gamla. Och jag är så taggad på att testa det nya sen. Jag har inte ens luktat på det. Så jag vet inte vad det luktar. Jag väntar på ett paket. Just nu som alltså borde vara här. Nu har jag haft ont i ryggen. Så jag tyckte väldigt synd om mig själv och har shoppat lite. Även fast jag absolut inte borde göra det. Men jag köpte... typ lite nagelgrejer på Lyko för alltså mina naglar och nagelband är så jävla kaos. Jag bara bestämde mig för att jag skulle börja ta hand om dem och liksom låta mina naturliga naglar växa ut lite och se om jag kan få dem att bli starkare och sånt här, för att de är ganska förstörda efter att jag har haft gelnaglar och sånt här. Alltså det har tagit jättelång tid för... Alltså jag är inte den här personen som brukar klaga på Postnord för att jag typ aldrig haft något problem. Och mina paket brukar skickas jättesnabbt. Alltså det enda jag brukar ha problem med, det är så här typ som när jag beställer på Lyko, att de tar jättelång tid på sig att plocka orden och sånt här. Men när det väl liksom lämnas över till Postnord så brukar det gå jättesnabbt. Men inte denna gången, alltså först så låg de i Stockholm i typ 2 dagar. Jättekonstigt, för det brukar gå jättesnabbt. Och nu är de i Malmö och har legat där i 2 dagar. Och det är också jättekonstigt att det liksom inte har skickats än. När man talar om... Vad säger man? När man talar om trollen. Jag fick precis ett paket levererat till mig. Har du bajs i gumpen? Semma. Nej men Semma. Semma. Kom. Kom här. Kom här. Ja men kom här. Visa mig. Semma. Alltså det är så jobbigt. Båda två vet ju precis. Har de varit på toa. Och de har. Bajs i röven. Hon har bajs i svansen. De vet precis vad det är och de vägrar komma till. Kom här, jag ska hjälpa dig. Kom. Nej, men alltså de vet ju precis vad det handlar om. Och de vet att... Oftast så brukar vi inte använda vatten. För vi har så här babytvättservetter som funkar jättebra. Och det är mycket lättare för att... Att försöka typ så här, använda vatten på dem är jättemycket svårare för att de tycker inte om det. Så jag brukar använda sådana tvättservetter. Och det är jättebra. Det är jättesvårt att få bort saker när man är själv. Man måste typ ha 2.
Men nu denna gången var det bara svansen. Så jag kranade upp vatten i handfatet där inne i badrummet och tvättade av svansen. Men nu är de skitsur. Men de vet ju precis vad det handlar om, så de sticker ju direkt. Jag tror jag ska tömma kattlådorna, gå och slänga det och ta in posten. Alltså. Jättebra. Det här är inte första gången, alltså det har hänt ganska många gånger som vi flyttade hit här att brevbäraren som lämnar post inte stänger och låser våra postfack. Och då blir det som ni såg i videon som jag filmade, att man kan öppna och då har man tillgång till allas post. Och liksom, det är inte okej. Jag köpte mer grejer, det hade jag glömt. Jag köpte såna här som man kan sätta på finnar. Jag vill egentligen ha från ett annat märke, men de sålde typ bara det på Look Fantastic och jag ville inte bara liksom beställa en sak där. Så jag tog dessa istället och ska prova. Nagelgrej, nagelgrej, nagelgrej. Sån här hår remover. Och sen så köpte jag en sån här med massa olika ansiktsmasker för att jag har velat prova typ 3 av dessa. Och de här är så jävla dyra. Men den här förpackningen var inte så dyr på Lyko. 299 tror jag. Och så kan man prova massa olika. Så om jag tycker om dem så kan jag liksom köpa en stor förpackning av dem som jag gillar. För det är den här Pumpkin Enzyme som jag vill testa. Och den här Cucumber. Och sen den här. Någonting. Ja. Ni ser inte ens den. Nu måste jag göra frukost. Idag så får det faktiskt bli frukost vid datorn. För att jag sitter bäst i denna stolen. Så jag tänker det är bäst att jag sitter här istället för. Ramlar du ner? Nu ramlar Siri ner. Hon är så jävla klumpig. Nej, men det är bäst att jag sitter här istället för att sitta i soffan där jag sitter jättekonstigt. Alltså, jag har druckit te varenda dag i typ 2 veckor nu. Och det är så gott. Jag har ätit nu. Så jag tänkte, jag ska prova nagelgrejerna jag köpt. Så detta är någon peeling för nagelbanden. Vi ser vad det står. Första och viktigaste steget för en bra nagelkvalitet med starka friska naglar. Rengör och ta bort döda hudceller. Rester från naglen. Berikad med aloe vera. Rengöringen med cuticle peeling gör du en gång i veckan. Utförlig bruksanvisning finns i förpackningen. Oj, man kan bli blind av den. Då ska vi inte ha den i ögat. Applicera cuticle peeling på nagelbanden. Låt verka 1 minut. Borsta rent med nagelborste. Vid borstning var noggrann med att inte stänk kommer i ögonen. Glasögon. Skrapa bort eventuella rester i sidled på nagelplattan med en manikyrpil. Avsluta behandlingen med att tvätta händerna noggrant med tvål och ljummet vatten för att neutralisera processen. Så här ser det ut. Från depend. Då lägger jag ut detta på. Oj. Mitt nagelband. Mina nagelband blir det ju. Har mer än ett. Och så ska vi vänta 1 minut. Borde det inte vara typ en sån här som de menar med nagelborste? Så. Då ska vi ta den här. Jag har ju faktiskt en sån här nagelbandsgrej, så jag tänker att jag gör lite med denna också. Och så ska jag nu springa och tvätta mina händer och den här borsten. Det känns ändå som att den funkade bra. Det känns som att den kom av mer så här död hud från naglen än vad det brukar göra.
Nu ska jag bara klippa av lite hudflikar. Alltså jag har så himla torra nagelband. Okej, nu tänker jag att vi ska köra den här som jag har. Nagelstärkare. Torra, flisiga, randiga naglar. Stärk och återfukta, förlåt ojämnheter och kamouflera missfärgningar. För en naturlig look, applicerat 43 lager. Produkten kan även användas som baslack i samband med lackning. Kombinera gärna med Depend nagelbandskräm för mjuka smidiga nagelband. Så låter vi detta torka. Nu kör vi lager nummer 2. Så låter jag detta lager torka också. Det torkar ganska snabbt faktiskt. Nu så tror jag att detta har torkat helt. Så vi ska använda den här produkten nu. Depend nagelbandskräm. Återfukta och vårda. Använd dagligen tills nagelbanden känns tillräckligt mjuka och kombinera gärna med myra och avokado nagelolja dagtid. Jag har en nagelolja här från något annat märke som jag köpt på Beauty Bay någon gång. Så jag lägger ut så här på handen. Och smörjer in. Jag tror jag ska ha grejerna stående här vid datorn. För liksom, här sitter jag ändå varje dag. Så då kommer jag ihåg att jag ska göra det. Den var ganska så, alltså vattnig. Jag trodde den skulle vara mycket tjockare. Då har jag fixat mina naglar. Och förhoppningsvis så kommer dessa produkterna funka. Och jag kommer få starkare naglar. Och finare nagelband. Nu ska jag fortsätta bygga på mitt hus i Sims. Jag är fortfarande inte klar. Jag har klippt färdigt en vlogg. Kolla här nu vad jag upptäckte. Jord och blad. Någon har suttit här och liksom dragit ut jord från den krukan in här i lägenheten. Det är trevligt. Jag är 100% säker på att det är du, Selma. Det känns så himla bra att ha alltså, fått färdigt en vlogg. För att ibland när jag bara vloggar en dag så känner jag verkligen inte att jag får ihop material till en hel vlogg. För om jag liksom inte har något speciellt att prata om och inte gör så mycket så blir det liksom inte så mycket material till en vlogg. Men igår så lyckades jag faktiskt och det känns så himla bra. Och det kommer att betyda att jag faktiskt kommer kunna lägga upp en vlogg som jag har planerat mycket tidigare så att det blir 2 videos i veckan. Och det känns jättebra. För att jag har haft, alltså, det har inte alls blivit som jag tänkt mig. Eftersom datorn gick sönder och sen nu det här med ryggen. Vilket har gjort att jag inte riktigt har kunnat följa planeringen som jag har gjort. Och som jag liksom jättegärna har velat följa. För jag vill lägga upp 2 videos i veckan. För att jag tycker en video är för lite. Men det blir lite svårt. Men jag tror jag har lyckats nu. Så jag är jätteglad. Men klockan är nästan 2 nu. Och jag måste verkligen äta lunch. Kolla så fina mina naglar ser ut. Alltså, den gav ju inte mycket färg, men det är så här precis lagom. Så att det ser så här fräscht ut. Nu hoppas jag bara att mina naglar ska växa ut lite och bli lite längre. Alltså jag vill prova den här. Det var Charlotta Storsveden som, alltså säger man hennes efternamn så. Fan vad pinsamt. Alltså jag hatar så här, när man ska säga folk namn. Alltså man är inte helt övertygad om hur man uttalar typ efternamnen. Och så är det pinsamt om man säger fel. Jag älskar hennes kanal. Alltså jag har inte haft mycket att göra nu i dagarna när jag bara legat och varit död. Så jag har typ tittat på alla hennes videos. Från typ såhär 2016. Men hennes senaste favoritvideo så pratar hon om den här hårborttagningskrämen. Att använda den på bikinilinjen. Och jag tänkte bara, det är så smart. För alltså jag hatar att raka. För att det blir så jävla... Det blir inte bra. Så jag ska prova det. Men alltså jag tror inte jag kan göra det själv. Så jag måste fråga Sebbe om han kan lägga på krämen. Så att jag liksom inte
lägger detta inuti kroppen. Jag tror inte det är så bra. Alltså jag kan prova att använda det på armarna också. För just nu så har jag ganska mycket hår på armarna. Alltså jag hade ett jättelångt hår här. Men inte om ni kan se. Men det var ett hår som var detta här. Jättemycket längre än de andra. Ja. Men jag tänker att jag kanske kan prova det på armarna också. För jag blir ganska irriterad när jag rakar. Det är därför jag inte har gjort det. Men jag tycker om att ta bort håret på armarna. Om jag till exempel ska använda brun utan sol. För att det blir lite jämnare. Kolla. Bränd. Får en jävla massa ketchup på. Nu blir det tillbaka in i kontoret igen. Och jag har färdigt vloggen. Jag känner bara. Jag måste bli färdig med den. Så. Det känns bättre i hjärtat då. Kolla så sött jag gjorde här. I min lilla bok. Så la jag ner. Alla så här. Nagelgrejer och min pincett. Så att jag har allting samlat här liksom. Vloggen är klar. Jag är så nöjd. Att jag har lyckats med det jag inte trodde att jag skulle lyckas med. Kolla, här ligger en och njuter. Jag behöver ligga ner lite nu. Man ska ju egentligen så här röra på sig när man har ont i ryggen. Men alltså, när jag får ont så kan jag inte det. Och då är det som gör minst ont, det är att lägga sig så här. Antingen på rygg eller på mage. Jag har faktiskt fått ett paket som jag behöver hämta ut. Men jag och Sebbe skulle göra det sen. För jag klarar inte av att gå dit. Så vi måste köra. Det är ett typ paket från Lyko. Alltså, man kan ju tycka att jag så här borde beställa allting på en gång när jag gör beställningar. Men så gör jag en beställning och sen så kommer jag på, ja men jag vill ha detta också. Så jag en till och sen gör jag en till och så, ja. Nu är Sebastian hemma. Selma är jätteglad. Oh, vad skönt. Jag ska läsa hur denna funkar nu. Det är danska. Ska läsa danska åt dig? Jag läser danska på jobbet hela tiden, typ för att vara med från Horses. Kan du danska? Det är nästan det. Okej, läs. Jag kan inte prata, men... Läs. Nej, men alltså läs det högt. Jag vill höra det. Ja, Fan, ska jag det första ordet? Jaha. För både män och kvinnor. Ja, men alltså du ska ju läsa det på danska. Ja, men jag kan inte läsa på danska. Men det var ju det jag undrar om du kunde. Nej, annars är det fan inte kul. Nej, det går inte. Det är långt så fint. Jag kan inte uttala. Prosta både män och kvinnor. Ska vi prova på dig? Nej. Vad är det till för? Man ska ta bort hår. Nej, vi ska inte använda det för mig. Fuck off. Du har ju inget hår att ta bort, man. Sök min kök. Låt inte krämen sitta mer än 6 minuter sammanlagt. Lämpligt att använda på benen, armarna, underarmarna och vid bikinilinjen. Inte lämpligt att använda på huvudet, i ansiktet, i ögonen. Nej. Jag tänkte lägga en klick i mitt öga. Ja, men typ så här, ifall du gör det så kanske du inte ska pilla dig i ögonen. Runt anus. Jag ska dumma. Okej, men du skulle ju hjälpa mig. Ja, nu. Jag går och duschar först då. Selma har sprungit in i förrådet. Plock ut henne med godis. Nu kommer hon. Spring till godiset, Selma. Ah, ska hon in igen? Eller ska hon ha godis? Ge dem bara en. Ja. Ja. Siri? Siri? Hur mycket? Gör vi en generös mängd, tror jag nu. Var? Men alltså typ här. Runt om? Ja, inte i. Nej. Nej. Runt om.
Jag har lagt på armarna också. Det är en sån här skrapa, så jag tänker jag ska använda den på armen. Nej men gud. Det kommer med här. Men allt följer inte med. Nej, alltså det mesta av håret har faktiskt försvunnit. Men det har inte suttit på i 6 minuter då? Jo. Nej. Jo. Det kan inte ha gjort. Jo. Du kanske skulle börja med din fiffig då, Tova. Ja. Va? Ja. Det var ju det du tog bort först. Ja, jag vet. Det var dumt. Nu kommer den ramla av. Hela fiffig, va? Ja. Mamma kommer inte ha någon fiffig längre. Selma, du ser så fin ut. Du är busigt, det är ditt hår och spetar. Nu ska jag hoppa in i duschen. Alltså den hårborttagningskrämen funkar ändå ganska bra. Alltså det är fortfarande lite hår kvar på vissa ställen. Men jag kan ju tänka mig att om man liksom använder den. Om jag använder den kanske om några dagar igen så kommer det ju ta bort resten. Jag hade ju köpt såna här pimple patches. Som jag ville prova. Men just nu har jag inga fina. Så det blir... Det blir lite svårt. Det är faktiskt allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får ha det jättebra så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hej då!